första brevet så beskriver ju Paulus kärleken såsom en väg och en överflödande, övermåttan härlig väg. Och det är då den väg som han låter, eller dem som han skriver till, få känna, och som naturligtvis inte är någonting nytt för dem, utan som har ingått i all undervisning som han har givit. Det är ett centrum i den undervisning som apostlarna gav och i den förkunnelse som de kom med. Det är ju tydligt bara utav detta att samtliga dessa breven som vi har talar om detta. Paulus i sina brev, Petrus, Johannes, som vi nyss erinnade så. Och det är en undervisning som går ut ifrån Jesus Kristus. Apostlarna är ju sända att vara vittnen och härolder, inte predika sig själva och sina egna idéer, utan det som de har fått utav Kristus, och Kristus åberopar sig därpå på sin fader med vilken han är ett. Den vägen här är således den kristna vägen. Då betyder det inte att det är något som är här nytt och inte förut känt. Jesus, när han undervisar om det, bestyrker ju allt vad han säger genom hänvisning till Guds ord i det gamla testamentet. Och där talas ju mycket om Guds kärlek. Så sammanfattar ju Kristus det i detta korta ordet: Gud är kärlek. Och detta ligger alltså bakom det som sägs i första Korinthierbrevets 13 kapitel. Jag menar det, att det får 13 kapitlet här får inte läsas lika lite som något kapitel eller någon del av skrifterna och Nya testamentet överhuvudtaget, så som något som man isolerar från det andra som finns i skriften och således betraktar ut så som någonting för sig som man kan utlägga oberoende utav det stora sammanhanget, utav vad som i övrigt är undervisat och givet. Om man nu således säger här att kärleken, det är det kristnas väg, så som det är brödernas, det heligas, så som det ska framträda, den ska framträda, så måste man först således gå till grunden för detta. Vad är grunden för denna kärlek? Vad är det för någonting? Ja, det ligger i detta ordet: Gud är kärlek.
Den kärlek som här målas av oss, det är den som har sitt ursprung i Gud och icke i människan. Vi kan ju där anknyta till det som nyss lästes. Vi älskar därför att han först har älskat oss. Och där det också tydligen står, icke bli, består, är kärleken däri att vi har älskat Gud, kommit till kärlek till Gud, utan att han har älskat oss och skickat sin son. Där talas det nu således om kärleken till Gud. Och då har vi dessa tre uttryck. Gud som är kärleken, kärleken från Gud, och Kristus som är ett med honom, den som uppenbarade, i vilken kärleken är uppenbarad ända från tidens begynnelse. Han som var ifrån begynnelsen. Det är ju viktigt att lägga märke till. Alltså, det är ju inte så att med Jesus först kärleken kom in i världen. Enligt Nya Testamentet och enligt Bibeln. Det är ju det som man även i detta, liksom i så många andra ämnen som gäller den kristna förkunnelsen och Jesu Kristi verk, måste ta i sikte och erinra om. Det var inte Jesus i och med hans tillkomst och hans framträdande som det kom en ny tid där man fick reda på kärleken. Under det att det skulle varit okänt förut. En sådan Jesus finns icke i Nya Testamentet. Och detta är mycket viktigt. Det borde ju inte glömmas bort så som det jag gör i så stor utsträckning. Och den som verkligen läser sitt Nya Testament kan ju inte göra det, rimligtvis. Men kan naturligtvis hända att även den inte riktigt har det klart för sig ständigt. Detta vill jag alltså här, så som den nödvändiga erinran inför den kärlek det här är frågan om. Evangelierna talar ju om Jesus Kristus. Och Johannes evangeliet säger ju detta så tydligt som helst när det nu ska tala om denne. Vem det är som är den som framställs för ögonen och för läsarens ögon och öron. Det är han som var i begynnelsen, som var ordet och som var hos Gud och är Gud, genom vilken allting blivit till och genom utan vilken inget blivit till. Jesus är således den Kristus som är ifrån begynnelsen. Och han, Kristus, som framträdde och offrade sig i denna kärlek på korset, han har därmed ju offrat sig för alla människor ifrån begynnelsen.
Den Gud som är kärlek är det ifrån begynnelsen. När det är nu erinrat om, då är det alltså klart vad det är för en kärlek det här är frågan om. Guds kärlek som utmynnar i kärleken till Gud och sedan kärleken till nästan. Det är den av Gud givna kärleken. Det är den kärleken som är ifrån och var given åt människan ifrån skapelsen, ifrån paradiset. Det som är före syndafallet. Då skulle således människan leva i Guds kärlek. Vi älskar därför att han har älskat oss. Det är det tydligt sagt. Det finns ingen annan kärlek. Och den kärleken är det således som det talas om här. Det är den kärleken som Gud kan giva. Denna vers, vi älskar därför att han först har älskat oss, den kan ju missförstås eller förstås otillfredsställande. Alltså, med otillfredsställande jag menar jag emot ordets mening, emot detta fallet så löser Johannes när det gäller detta ställe, Johannes mening i hans brev. Man bara fäster sig vid det. Det betyder nämligen inte detta att människan har upptäckt och känt och förnummit att Gud visat henne kärlek eller att Kristus har visat den gudomliga kärleken. Och att sedan människan därutav, på grund därutav, skulle besvara den kärleken. Utav tacksamhet, eller därför att hon älskar tillbaka. Vi kan uttrycka det så. Människan kan icke älska tillbaka. Den mänskliga kärleken duger ingenting till. I mig bor inte gott och allra minst borde kärlek. I människan som jag kan komma med och besvara någonting. Och lika litet kan jag således älska med människa och vice versa. Som det här står, den som inte älskar sin nästa, han kan inte heller älska Gud. Och den som inte kan älska Gud, han har ingen kärlek. Det vill säga det är rätt och slätt människan själv, sådan hon är. Genom syndafallet och sådan hon förblir i sig själv. Det vill säga, när hon är skild ifrån Gud, söker vara någonting själv. Ledas utav sin kärlekskänslor. Den kärleken är det inte frågan. Utan här är det frågan om den kärlek som kommer till människan. Som hon alltså inte besvarar utifrån sig själv. Utan som hon öppnar sig för. Så att hon blir ett redskap, ett käril för den gudomliga, övernaturliga, övermänskliga kärleken. Det är det att hon ingenting är tom och därmed
är öppen för den kärlek som Gud ger, som hon kan vara behållare liksom för den kärlek. Den enda kärlek som vi kan komma med till Gud är hans egen kärlek. Genom att uppfyllas utav den som han således skänker i hela sin dess renhet, hela dess överflöd som det paulinska ordet lyder. Detta är nu här tydligtvis för i Jesu egen undervisning och för aposteln efter honom utav synnerligen stor vikt att betona på olika sätt, som här också sker nu och har skett och fortsätter att ske i allt vad som sägs. Den väg som Paulus här ska visa, det är således den som öppnar sig när människan tar emot den gudomliga kärleken och ständigt så att säga låter den vara det som dominerar, som uppfyller henne. Vi kan ju omedelbart säga som ett exempel eller belysning för detta följande. Kärleken och ordet om kärlek har ofta åberopats lösryckt ifrån detta stora och väsentliga sammanhang. Då har man kunnat åberopa sådana ord som detta: kärleken är lagens uppfyllelse eller fullhet. Att kärleken överskyder en myckenhet av synder, som man ofta hör det citerat. Och detta stycket hos Paulus, där det talas om hur som ingenting utan även det största ting, största kristna dygder och offer och krafter är något värt om inte kärleken finns. Och då har det brukats på det sättet, så att man säger: ja, om jag bara älskar och det jag gör är gjort utav kärlek, så gör det ingenting om jag i övrigt alltså handlar emot Guds ord eller emot det givna, utav honom givna buden. Och med denna kärlek kan man till och med rättfärdiga förföljelse utav medmänniskor, utav att motarbeta, krossa, för till och med förtala. Man gör det ju bara för deras bästa. Till exempel. Vad är det då som har skett? Jo, det har skett det att man ursäkter, eller sitt görande med att det är utav kärlek. Man åberopar en kärlek för sitt, som grund för sitt handlande. Och man uppmanar till att ständigt behandla saker och ting utifrån kärlekens grundsats, som ofta kan bli raka motsatsen
för sina verkningar och resultat. Just därför att den kärlek man då talar om, det är ingenting annat än således den egna funderingen om kärlek. Alltså den egna människans kärlek. Som ju ofta således i själva verket på grund av det som kallas för syndafallet övergår i sin motsats. Enligt dessa Jesu ord, dit hör sådana som detta, ett ont träd kan icke ge god frukt. Ur den från Guds överväldigande kraft och gåva skilda människan kan det inte komma någonting gott. Det är alltså frågan om någonting som är icke för ankrat i människan såsom människa. Utan som är förankrat i detta obegripliga, detta mysterium som kännetecknar allt vad som är givet här. Att människan som intet är kan öppna sig för och ta emot det som är utav Gud. Och så är nu bakgrunden till allt vad som här nu sägs i första Korinthierbrevets 13 kapitel. Om jag talar människors tungomål och änglars, men inte har denna agape, kärleken. Själva ordet är ju angivet att det är frågan om en kärlek utav alldeles egen art, skild från all annan kärlek. I vilken av vilken all verklig kärlek egentligen uppkommer, som har sin källa i den kärlek som är Guds. Så skulle jag bara vara en klingande malm, som det brukar översättas, och ljudande symbol. Och det gäller om sådana krafter och nådegåvor som profetia, profetians gåva, insikten i det, i hemligheterna, och kunskapen och till och med tron, så att jag skulle kunna försätta berg. Så, men utan kärlek så är det ingenting. Då är jag ingenting. Detta usen, nej, ni, det är mycket konsist och starkt uttryck. Det är just vad människan är det i sin, all sin egen strävan. Ingenting. Allt detta som exempel tar sig uttryck i det. Om jag skulle ge bort allt som jag äger och lämna min kropp till och med för att brännas. Alltså han har ju här således exempel på de högsta graderna utav mänsklig offervilja och strävan att vara någonting och göra någonting. Är inte det kärlek det, när jag, om jag ger bort allt det som jag äger? Är det inte kärlek när man lider martyrdöden och offras, lämnar sin kropp till att brinna, brännas upp? Nej, om det inte är den kärleken som är givet av Gud, så är det ingen kärlek. Men sedan beskriver han ju då hur den, denna
kärleken är som Gud, den gör det omöjliga. Den söker inte sitt och så vidare. Gläder sig inte åt orättfärdigheten, men gläder sig med sanningen. Uthärdar allt, tror allt och hoppas allt. Och tål allt. Och den ska inte förgås. Och så kommer då detta märkvärdiga slutet på detta kapitlet. Vad har det nu för ett i detta sammanhanget? Där talas det nu om att allt sådant som här nämnts, det ska förgås. Tungomålstalande förgås och insikten ska förgås. Mot detta sättes ju och måste sättas det som alltid betonas i hela Nya Testamentet, liksom hela Bibeln över huvud. Och så starkt betonas utav Jesus själv i hans undervisning. Guds ord och Guds gåva, den ska aldrig förgås. Det vill uttrycka således i själva verket detsamma. Här ställs det ofullkomliga mot det fullkomliga. Och då riktas blicken på detta slutet. När man nu ser genom en spegel, liksom genom en spegel, man ser så som i en spegel. Det vill säga man ser liksom skuggan utav eller avbildningen utav en sak, men man ser inte saken själv, utan bara bilden utav den. Så är det med allt detta, om man inte tar emot den gudomliga kärleken. För då så blir man känd, nämligen utav Gud. Och får då också känna honom. Så förblir tron, hoppet och kärleken. Tron är ingenting utan kärleken, står det. Den tro som man tror sig tro, kan man säga. Hoppet är ju ett fåfängt hopp om det inte är det som är tänd utav och befäst utav Guds kärlek. Därför sägs det att den är den högsta. På ett annat ställe säger ju, betonar ju också Paulus detta. Nämligen i Galaterbrevet, detta välkända stället i 5 kapitlet 22. Det börjar ju naturligtvis med 19 versen, där vi först får tala om då köttets, det vill säga människans, den fallna människans gärningar, vilka då räknas upp. Och så i den 22 versen, men däremot ställs andens frukt, det vill säga Guds andes frukt, den heliga andes frukt. Och där är det ju inte frågan om någon särskild mänsklig andeutrustning hos en människa, utan det är alldeles tvärtom. Det är det när det är, när man öppnar sig helt och hållet för Guds ande, för Guds gåva, då får hon bli därutav en frukt i henne som består i dessa, där det nu är en annan
trilogi uttrycker sig med ett annat tretal ord där också kärleken står först. Kärlek och glädje och frid. Kärlek, glädje och frid. Och det jag sa också med denna glädjen, det är inte den glädje som människan kan känna som växlar och bytes omväxlar med sorg och nedstämdhet och bekymmer. Och ibland tar sig uttryck i förnimmelser som glädjen är när man har någonting att glädjas över. Utan här är det ju frågan om den gudden utav Gud givna glädjen som också liksom är där omkring människan och som anden är där och kan tas emot. Och som således inte är av mänskligt ursprung eller grundat på någon anledning hos henne eller i hennes liv eller i det som hon upplever och i hennes yttre förhållanden, utan är den alldeles särskilda gudagivna glädjen, den paradisiska glädjen, som en glädje för sig själv som uppfyller människan. Och det är ju ett sådant under att Gud ger sådana gåvor, inte efter snålt mått ger han ju anden, som Jesus säger, utan i överflöd. Och så friden, som också är någonting alldeles obegripligt i och för sig. Vilket ju Jesus säger att han ger den, han vill ge den glädjen. Så att deras glädje ska vara fullkomlig. Han ger den friden. Inte en frid sådan som världen giver, utan så som utan sin egen frid. Alltså den gudomliga friden. Och så kommer då detta visa som vidare frukter. Som är parallell till Första Korinthierbrevet och bör 13 kapitlet och bör läsas samtidigt, liksom här gjordes också läsa vad Johannesbrevet om detta med återblick på Jesu Kristi egen undervisning och hans hänvisning till Guds ordet ifrån begynnelsen. Det är alltså långmodighet, mildhet, godhet, tro, som det står. Trofasthet ligger där i. Ödmjukhet. Och styrka, självstyrka. Och så står det mot detta här icke lag. När vi nu ser hur det som här skildras, så säger vi att här är detta frågan om denna kärlek som således är till emellan de troende och till människorna, till medmänniskorna. Den är måste alltid för att vara i övrens bestämmelse med detta, vara den äkta kärleken, så ska den, måste den ständigt vara i gemenskap med Gud, med anden, med Kristus. Alltid med öppenhet för Guds egen ande och hans verk. Och allt hans ord. Det är inte något av Guds egna ord som inte längre gäller eller är viktigt när man har tagit emot hans kärlek. Utan det är alldeles tvärtom, att då först ska det bli riktigt levande och verksamma, och så att man
förstår den, förnimmer den, ger uttryck för den, lever i den. Så om vi går till ta bara psaltaren, bönen, lovsången. Det är inte, uppenbarligen inte så att man nu, om man har fått kärleken, inte längre behöver eller behöver bry sig om psalmerna eller skriften i övrigt. Utan det är tvärtom ju så att först genom denna att man tagit emot Gud själv, hans egen kärlek, så tar man också emot de lovsånger. Det är till möjlighet till bön, till försjunkande, till åkallan utav honom som han själv har givit. Och först då är det också möjligt att verkligen låta den gudomliga kärleken, den gåvan, i sanning stråla ut över eller strömma ut över de människor med vilka man har sin umgängelse eller som man träffar och möter eller som kommer i ens väg. Det är ju inte att ha stor egen kärlekskraft eller kraft, utan det är en liten sådan man tar emot. Allt Guds kraft, liksom det ordet som Paulus får meddela, så som ett ord givet till honom och därmed till det man skriver till. Min nåd är allt vad du ska ta emot. Den är nog. Den är övernog. Alltså ja, det är ju hyperbolä som det heter i överflöd. Ty kraften fullkomnas, blir fullkomlig i svaghet. Den gudomliga kraften blir fullt verksam i den som vars kraft är inga som är svag. Och det är denna, den gudomliga fullhetens, nådens, kärleks gåva som här skildras och beskrivs som en överflödande, en övermåttan härlig väg. Som är alltså givet att mottaga och bevara. Och att tacka Gud för och bedja om att få nåden att icke förkasta utan att ständigt bevara. Inte glömma utan dagligen mottagas till förnyelse i glädje och i den inre friden. Och det som är erfaret den har talat om, det är ju inte det som har haft den yttre kraft och som har haft allt väl i livet, utan man möter den ju i all synnerhet och kraftigast och sådana som har haft det svårt och genomgått mycket, för till och med sådant som för andra är har varit obegripligt, att det har varit uthärdligt, att det har kunnat gå igenom den. Det har verkligen kunnat tala och sjunga med det psalmernas och lovsångernas ord i glädje och tack över den Gud som älskar och bevarar och giver sin kärlek åt människor.